Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi testa de sprillans nya liquid highlighter ifrån Kaja. Kaja är ju Bianca Ingrossos märke och de har släppt flytande highlighters och det är helt på mina villkor. Jag älskar flytande highlighters. Jag har beställt allihopa. Det är Bronze Beach, Pearl Swirl och Golden Glow. Och I am very excited. Utöver det så beställde jag också till mig själv deras setting sprays, eller mistar som jag inte har testat. Och det är alltså deras moisturizing setting spray och glow setting spray, som jag tänkte att vi kan mista på lite också. Utöver det så har jag kört, jag kan inte hålla upp allting, men jag har köpt massa grejer till er som jag kommer tävla ut på min Instagram. Det blir alltså ett full en full giveaway med bara Kaja-produkter. Så kika in på min Instagram om ni vill ha chansen att vinna det. Men nu hoppar vi in. Det här är alltså de tre busarna. Det är tre stycken färger. Jag ska se här ifall jag kan få upp kartongerna. Det är tre stycken färger. Och I am very excited about this. Så jag har plockat ur de här, eller jag ska plocka ur de här kartongerna. De här kostar 295 kronor, så de är inte jättebilliga. Men de är enorma. Nu ska jag få se. Kolla, de är så fina! Jag älskar förpackningen och jag älskar att det är en pump. Den här ska alltså funka både på kroppen och på ansiktet. Och jag kommer inte kunna använda alla tre. Men jag tänker givetvis att vi ska testa dem på något vis. Jag har ingenting på mitt ansikte nu förutom ögonskugga. Jag lägger bort de här kartongerna lite grann. And I'm very excited. Jag vet inte ens var jag ska börja. Någonstans i bild nu kommer ni att få se swatches på de här. Och det är helt enkelt tre stycken väldigt olika. En är lite mer guldig, lite mer rosa och lite mer bronze. Så jag hoppas att ni hittar någon som passar er. Och jag är så taggad. Jag tror att jag kommer börja lite på mitt ansikte utan någon foundation. Det är därför jag inte har det på mig. Jag kommer börja med Pearl Swirl, som jag för övrigt älskar namnet på. Älskar som sagt förpackningarna. Jag tycker att det är så himla smidigt. Jag tar ut lite här på min hand. Ooh, it looks amazing. Och jag kommer applicera den här som en primer. Jag vet att den inte är marknadsförd det, men vem gillar inte extra glow? Och man kan ha då den här. Ooh, konsistensen är väldigt lätt och ganska flötig. Det är ju en highlighter, så jag tänker att de har lite naturliga glow-grejer i sig. Åh, det är inte så mycket glow som jag trodde att det skulle vara. Den här går nästan att ha på ansiktet utan att ha någon foundation. Kolla! Den har ett väldigt naturligt glow, vilket jag tror att väldigt många kommer tycka om. Highlighterna är från Kaja, som ni också kommer ha chansen att vinna. Den som ni kommer vinna, eller har chans att vinna, är Sydney. Det är också den som jag sedan tidigare äger själv. Och den är så himla fin. Den är väldigt, väldigt i ögonfallande. Alltså det är väldigt mycket glow på den. Det här är en ganska subtle glow. Jag har ändå, jag kanske ska vrida den här lite mot mig, lampan. Den var lite sned. Den här har ett ganska snällt glow. Inget överdrivet glow faktiskt. Även under så tänkte jag, det här var alltså Pearl Swirl, som är den ljusare av dem. Jätte, jättefin. Jag tänkte också, bronzed tror jag är för mörk för mig, men jag ska testa den lite ändå. Det här är Golden Glow. Ska jag se här om jag får ut det. Oj, jag skojar bara, det här kanske är Golden Glow, så mörk. Vi tar bronzed vid sidan om. Okej, det är nog bronzed som är lite, lite ljusare. Nej, ni har ju fått se swatches, men det har inte jag gjort än. Så, för jag vill ju ge er mitt första intryck givetvis. Okej, det är alltså Golden Glow som är mörkare. Ser ni skillnaden? De är ganska mörka båda två. Det är ett ganska nice hopp mellan dem. Men jag tar lite ut av den här som är mittenfärgen och lägger på mina högpunkter. Som ni ser, och det är inte jättenoga som jag inte har lagt foundation än. Jag kan använda den, det är inga konstigheter. Men jag tror att den här definitivt skulle vara finare, eller vad man ska säga, på en lite mörkare hudton än vad jag har. Jag har ju en väldigt ljus hudton med, eller en hud, ja precis, en hudton och väldigt ljus, och jag är neutral, inte jättevarm, inte jättekall. It's nice. Jag tror att jag ska använda lite av den mörkaste också, men jag lägger nog den efter foundationen tror jag.
Foundationen som jag kommer använda tillsammans med en svamp är Urban Decay Stay Naked, som är en av mina mest använda foundations. Ni ser ju bara på den här, och då är jag tre färger igång, så ni ser ju. Och jag använder för övrigt 20NN om ni vill ha någon preferens på min hudton. Så jag kommer applicera den off cam, och jag kan definitivt säga efter den här om jag tycker att det ger mer lyster av just highlighterna. Men just min bas, nu utan någonting, I really like, alltså det gör jag verkligen. Så jag applicerar den och så får ni se. Så, nu har jag applicerat Urban Decay foundationen, och jag tycker ärligt talat, alltså, Stay Naked är inte helt matt från början. Jag har lite mer glow, men inte jättemycket om jag ska vara ärlig. Jag vet inte riktigt, alltså de här två mörkare, jag tror att jag tänker börja så här. Jag tar ut 1,5 punkt där utav den lite mörkare. Sen kommer jag ta en fluffig pensel här från Kaja. Det här är Kajas F04. Och sen kommer jag att lägga lite det i utkanten av mitt ansikte. Jag gillar ju väldigt mycket glow. Det här är ju verkligen ingen bronzer liksom. Men jag tror, jag behöver lite mer, penseln var helt ren så den käkade lite produkt. Men jag tror att jag, framförallt på sommaren, jag jobbar in det lite i borsten. Jag tror framförallt på sommaren att jag skulle tycka om att använda den här lite som en sån här, ska man säga, lite concealer, lite glow. Inget överdrivet. Den är ganska mörk på mig. Åh, kolla lysten uppe på. Okej, det här tror jag kan bli riktigt populärt hos er. För det här tror jag, den här no makeup makeup men ändå lystrigt, som jag vet att så många av er tycker om. Den kan ni verkligen få. Kolla vad fint. Oj, oj, oj. Okej, det här var inte alls dumt. Det här är ju alltså den golden bronze, inte bronzed beach. Bronzed beach är då mer av en rosé. Och den tänker jag att jag tar nu så här också i penseln, samma pensel bara, och lägger lite här på kroppen. Jag tog med flit lite urringat här nu, så vi ska få en bild av hur den är, oh, på kroppen. Alltså det är ingen jättelyster. Kai, eller vad heter det? Bianca är ju ändå känd för att vara ganska lystrig. Alltså hon har ofta mycket lyster i sin bas och så. Och alltså den ger inget jätteglow om jag ska vara ärlig. Alltså den är fin på ansiktet, den är jättefin för den ser extremt naturlig ut. Det är inga som helst glitterkorn, nada glitterkorn, utan det är verkligen lyster på sin helhet. Innan jag lägger den som alltså som highlighter, så ska jag ta lite rouge. Och det här är, jag har alla fyra sedan tidigare, och jag tror att jag tar Raspberry Passion. Det är en av mina favoriter. Nu ska vi se, den ser ut så här. Den är lite mer, ja, den är lite mer kall, som jag tror kommer passa allt det blåa idag. Och det här är F05. Det är en väldigt mjuk pensel, och jag har inte satt basen någonting, så jag behöver väldigt lite. Men jag vill ändå ha det här peach, eller vad heter det, peachiga, vad heter det, rosiga på ansiktet. Så att, men gud, min bas just nu, kolla! Det här tror jag verkligen är en typ av produkt som ni kommer tycka om att använda som just en basprodukt. Inte kanske nödvändigtvis som en highlighter. Jag ska skaka på lite mer highlighter här nu. Jag har inget puder i ansiktet. Jag lätt bli att pudra överhuvudtaget. Om jag tycker att jag är lite för glansig på ställen som jag inte vill vara glansig, då kan jag pudra lite efteråt. Men jag vill liksom, I wanna do all the glow steps first. Nu ska vi ta Pearl Swirl, och det här då är den som jag tänker använda som en highlighter. Det tar jag rätt på min svamp, jag jobbar in det lite grann i svampen. Och lägger den, och kolla. Kolla! Och jag gillar ju att lägga här på äpplet, så att när jag ler så verkligen sticker det ut. Det här är en otroligt naturlig highlighter. Jag trodde inte det, tror jag. Jag tror att jag trodde att den skulle vara mer glittrig, mer typiskt så här superintens, som jag vanligtvis annars gillar. Men kolla. It's beautiful. Och lite på nosen kanske. Okej, min bas just nu. Alltså håller ni inte med? Och jag får ändå ett ganska fint lyster på bröstet. Det jag kan säga också är det här, där jag bara har lagt highlighter och ingenting. Den är inte ett dugg kladdig. Jag tror inte, och jag gissar nu, men jag tror inte att den här skulle färga av sig på kläder. Vilket är ett extremt bra betyg. För att jag har några kroppshighlighters som verkligen klibbar av sig på allting. Och det finns väl värre saker än att vara highlightig, men ni vet. Ooh. Ah.
En av de bästa sakerna som Kaja har släppt tycker jag är deras läppglans. Och det här som heter Pinky Gloss, det är ett av mina absolut favoritläppglans ever. Jag hatar förpackningen, men glanset är så fint. Och jag tänker bara att jag drar på lite eftersom jag inte har någon läppprodukt. Jag älskar den här. Och jag kan säga att min bas just nu är så löjligt fin. Alltså, vi snackar löjligt fin. Kolla bara min lyster. Och då har jag inte ens lagt, alltså jag plockade fram min bronzer. Den som jag har i min färg är Lagig. Men alltså jag tycker typ inte ens att jag behöver den. Alltså, jag skulle kunna lägga lite grann precis här. Alltså absolut inte som en kontor, men för att få lite mer definition kanske på kinderna. Men alltså jag tycker typ inte alltså att jag behöver det. För min bas just nu, it's looking really really good. Mitt första intryck på de här flytande highlighterna ifrån Kaja Cosmetics är bara bra. Det är ingen dunder highlight, ni vet om ni vill boom highlighter, men för den här typen av look, alltså det är verkligen, jag känner lite så här glass skin extra, alltså det här kommer vara en så bra produkt i sommar, jag tror verkligen det. Den är så fin. Holy smoly. Det får man säga. Så 295 kronor, det är absolut inte egentligen dyrt tycker jag. Jag tycker att det är ganska rimligt faktiskt. Kaja har en tendens att öka sina priser lite grann. Mer än vad jag tycker att de förtjänar. Ögonskuggorna är ganska dyra. Läppbalsamet var ju terrible för priset alltså. Allting. Men de här är enorma. Bra färger. Jag önskar att det fanns ytterligare en lite ljusare i en varm underton. För är man varm så kommer Pearl Swirl att kännas väldigt rosa. Men färgerna är bra, jag tycker att de är balanserade. Om man bara ska ha tre färger så tycker jag att de har valt tre stycken bra färger. Verkligen, min bas just nu ser hella nice ut. Det måste jag säga. Men jag köpte ju också då den här gången That Dewy Look och That Extra Hydration. Och jag tror att jag tar That Dewy Look. Oj, nu ska vi se här. Den sån kommer ni också, om inte jag missminner mig precis. En sån kommer ni också att få chansen att vinna. Så glöm inte bort att kika på min Instagram så att ni har chansen att vinna det här härliga Kaja-kittet. 'Cause I bought it just for you. Nu ska vi se. Oh, jag älskar förpackningen. Alltså de här har fått så löjligt bra betyg. So I'm very excited. Då ska jag se hur misten är. Oh. Luktar lite grann men inte så farligt. Yes. Det här är precis en sån typ av mist som jag tycker om. Den är kraftfull, att det kommer mycket, men misten är extremt fin. Alltså, och det gillar jag. Vi tar lite till. Fuck it. Vi ser redan så himla inte glowiga ut, eller hur? Men alltså jättefin verkligen på alla sätt och vis. Jag vet inte vad jag ska säga om den här basen, men det ser så bra ut. Så det jag egentligen har på ansiktet är ju rouge, foundation och highlighterna. Det är liksom det jag har på. Och det ser verkligen så himla fint ut. Så jag tycker att det här är en trevlig launch. Jag tycker faktiskt riktigt bra om den här launchen. Det är inte för alla. Det kommer inte vara en highlighter som alla älskar, men om man gillar den här. Nu har jag ändå tagit ganska mycket glow på många olika steg för att jag gillar det. Men jag tror att man kan få ett väldigt mjukt glow. Jag tror att det här kommer vara en grej som jättemycket makeupartister tycker om. Du vet, på kropp och sånt. Man vill liksom inte se ut som en glazed donut till exempel på foton. Men man vill fortfarande ha den här lysten. Det tror jag kommer gå hem. Och jag tror att det är jättemånga som kommer tycka om den här. Jag tycker bäst om den som typ primer eller vad man ska säga. Och konsistensen kändes väldigt lätt men ändå lite kladdig. Så jag tror att den kan... Ja, det här måste jag säga är... Topp. Min favoritprodukt ifrån Kaja är ju highlighten och rougen, tror jag. Och de här är inte långt efter. Nej, glosset, gud, glosset får jag inte glömma. Det här har jag använt så mycket, verkligen. Så jag gillar det verkligen. Vad tycker ni? Är ni intresserade av den här launchen? Lämna alla kommentarer som ni kan tänka er om den här nere i kommentarsfältet. Glöm inte bort att... delta i min tävling på Instagram. Det är ju så roligt om ni tycker att det är roligt. Det är verkligen Kaja frågar ni om extremt mycket. Tack så mycket för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera och så syns vi igen i min nästa video. Hej då!